Jag är född i en gammal statarbarack och uppvuxen som barn i en statarbarack som sedan gjordes om till en arbetarbarack för kommunalarbetarna vid brännugnarna här ute vid Lövsta. Min far arbetar ju där. Den där baracken var full av råttor, vägglöss och kackelacker med vilka husmödrarna förde en förtvivlad, ja, jag kan säga i regel, ganska fruktlös kamp för att begränsa ohyrans angrepp. Att utrota den var ju helt enkelt uteslutet. Det här var en gammal kok med fyllnadsväggar och fyllningen hade rasat ner på nedre botten. Så vi som bodde på övre botten ibland de här sex familjerna i baracken, vi levde verkligen genomluftbart, för att använda ett modernt bostadspolitiskt uttryck. Vi somnade om kvällarna vid, jag kan säga, musiken utav råttornas parningar och slagsmål i fyllningsväggarna. Lungsjukdomen TBC var den tidens stora gissel. Två av Gunnar Strängs syskon dog av den. Precis under familjen Sträng bodde en familj vars fem barn alla dog av TBC. Tvärs över farstun bodde en gammal ungkar. Han hostade upp sina lungor på tidningen Socialdemokraten, berättar Gunnar Sträng. Själv fick han börja arbeta tidigt. På den tiden var det ont om jobb och många fick ta dåligt betalda arbeten som ordnades av statens arbetslöshetskommission, kallad AK. En kortare tid under vintern 1923 utnyttjade jag AKs välvilja som nödhjälpsarbetare. Jag gick med ett spett och högg bort isen emellan stuprännan och trottoarkanten i kvarterna här uppe i Vasastan tillsammans med en del andra arbetslösa unga män. Det här var så trist så jag slutade faktiskt på eget bevåg och gav mig ut och tog arbete på herrgårdarna i Mälardalen för den ståtliga lönen av en krona om dagen och maten. Vi arbetade således mellan 65 och 70 timmar i veckan. Bostadsförhållandena var under all kritik. För oss som ungkarlar så var det då att man var tre man om ett enkelrum. Möblemanget var tre järnsängar och tre obligatoriska resskuffar där man packade ner sina pinaler när man bytte arbetsplats och bostadsort. Lönen var i allmänhet 50 kronor i månaden plus kost och det här logi som jag här beskriver. I min fackförening här i Stockholms norra förorter i Hässelby och som omfattade handelsträdgårdarna norr om Stockholm hade jag väl ungefär när vi var 1928 som störst 250 medlemmar i åldern mellan 20 och 30 år. Det var 250 ungkarlar. Ingen var gift. Ingen kunde gifta sig på den lön som då gällde för den här gruppen utav arbetare. Vi öppnade avtalsrörelsen 1928, den första för branschen i hela det här avlånga landet. Företagarna som var en 35-40-tal vägrade att förhandla. De eldade i växthuspannorna med våra mödosamt hopsnickrade avtalsförslag och vi tvingades lägga ner arbetet för att få fram dem till förhandlingsbordet. Då uppträdde någonting som idag är helt otänkbart i dagens samhälle och som dagens generation av ungdomar inte känner till. En organisation som kallar sig Arbetets Frihet hade en byrå i Stockholm på Vasagatan där man rekryterade och tillhandahöll professionella strejkbrytare som inte gjorde någonting annat än gick från konflikt till konflikt och där gjorde sin judasgärning. Vår konflikt 28 gick över på 4-5 veckor. Då hade de här underliga kurrarna, många av dem var kriminella. Vi kunde lokalisera dem, vad de tidigare hade sysslat med. Det var många som var straffade av dem. Det var ett underligt klientel. Det var överklassungdomar och det var sådana som hade hamnat på samhällets utsida. De blev professionella strejkbrytare, avlönades av intressen. Som var motståndare till fackföreningsrörelsen och hade förmodligen ganska bra betalt, är jag övertygad om. Men efter en 5 veckor hade de förstört så pass mycket av de här ömtåliga trädgårds- och växthuskulturerna
Så trädgårdsmästarna fann för gott att komma fram till förhandlingsbordet och förhandla. Få tillbaka sitt gamla yrkesfolk och så skrev vi det första kollektivavtalet för branschen 1928. Jag har mitt namn som undertecknare på det avtalet. Visserligen försökte man väl hämnas på oss som ledde konflikten. Jag minns när vi slog upp Trädgårdsvärlden och Viola och alla vad de här facktidskrifterna hette, så var en mastig annons omramad med en svart sorgkant, och där stod det: trädgårdsmästare och kollegor landet runt varnas för att sin tjänst anställa följande med bolsjevikfasoner utrustade oroselement. Bland de värst aggressiva orostiftarna märktes då en Gunnar Emanuel Sträng född då och då, en Karl Öhman född då och då, och ytterligare 8 kamrater, men bara vi 2 som var förärade med födelsedata för att särskilt kunna uppmärksammas. Det blev för mig en 6-8 år ganska slitsamma som cykelburen landsvägsagitator och organisatör av den svenska statarkåren. Det betydde 300 resdagar om året, varvid man personligen plöjde igenom de stora godsens statarbaracker och såg i landet i all sin klarhet. Jag vågar nog säga att jag praktiskt taget plöjde igenom varje större gods i södra och mellersta Sverige under de här åren. Möteslokalerna, ja, det var landsvägsskälerna, det var kyrkobackarna och det var SJs godsmagasin. Det var ju alltid en liten platta utanför där man kunde stå på. Varför, frågar ni? Jo, det var allmän plats. Ingen rasande godsägare kunde köra iväg agitatorn. Där stod han säker, även om man fick riskera en del stenkastning och att man bjöd på stryk och så vidare medan man talade. I ett par fall hände det väl, om jag också ska vara riktigt sanningsenlig, att jag fick ta till nävarna för att klara mig hemifrån mötena. Så minns jag en gång att jag skulle ut och reda upp en tvist på en stor herrgård utanför Vadstena. Det här var i januari månad och det var svinkallt, det var 20-25 grader kallt. Jag tog mig ut till den här gården och kom dit ungefär på eftermiddagen och gick in i den lägenheten där den här berörda arbetaren huserade eller logerade. Det var tomt i lägenheten, men när jag tittade mig omkring så såg jag i sängen var det ett väldigt volym utav bolstrar, täcken, överrockar, kappor. Och mitt i allt detta stack huvudet upp utav en ung kvinna. Det var statarhustrun. Och jag frågade mig, herrans namn, sitter du så här för? Det var ungefär samma temperatur inne som det var ute. Nu ödrev jag lite, men det var oerhört kallt även inne. Ja, sa hon, det är ju så kallt. Och jag ska föda barn vilken dag som helst. Nu ska vi försöka klara den här barnfödseln genom att vi har samlat allting som vi har löst här i huset och plockat om mig. Det var en försvarsåtgärd för att ungen inte skulle frysa ihjäl innan han gjorde sin entré i den här Jämmerdalen. Och då frågar jag naturligtvis, varför i herrans namn eldar ni inte i lägenheten? Och då sa kvinnan, du kan ju titta under köksbordet, och det gjorde jag. Det var ett hål i väggen som var så stort så jag ledigt kunde krypa ut ur det hålet. Man hade bommat hålet med ett gammalt bolstervar som var helt vitt utav rimfrost. Och hur eländiga villkoren än var så måste statarna stanna kvar på godsen minst ett år. Bara en gång om året fick de tillåtelse att flytta. Flyttningsdagen var den 24 oktober. Och den veckan när statarna flyttade, det fick man betrakta som hans semestervecka för året. Då skulle han packa in de gamla pinalerna, han skulle ta sig till den nya arbetsplatsen, han skulle packa upp och han skulle flytta in. Och hur många gånger såg jag inte, för att använda Ivar Johanssons uttryck, de här långvagnarna på de sönderregnade vägarna under hösten den 24 oktober som skakade fram med statarens pinaler till den nya arbetsplatsen. Det var pinsoffan ställd på tvären där kusken ifrån den gamla gården satt och körde. Så hade han statan på ena sidan och hustrun på den andra, hustrun med fikusen i knät, för den var hon ju speciellt rädd om.
Och sen var det då imperialsängen, och så var det kommoden, och så var det köksbordet och stolarna. Och sen var det påsarna med potatis och spannmål som hon skulle ha, de skulle ha med sig till den nya arbetsplatsen. Och sen var det ungarna instoppade lite här och var. Jag minns en gång jag såg det allra minsta ungarna instoppade i några tomma silltunnor. Då hade man ju garanti för att de inte kom bort på vägen. Flyttningen var således på hösten. Och varför flyttade man? Ja, man flyttade i den fåfänga förhoppningen att det skulle bli bättre på det nya stället. Tyvärr var det väl så att det slutade i en besvikelse. Det var lika mycket råttor och det var lika mycket vägglöss i den nya statarlängan som det var i den man flyttade ifrån. Men godsägarna kunde tvinga iväg statarna när som helst om dess organiserade sig och deltog i strejker. Och det var en svår historia, för att blev stataren utkastad med hustru, barn och möblemang på landsvägen, så var det en ganska avskräckande situation. Han visste att han riskerade det när han organiserade sig. De här vräkningarna började man tillämpa redan i århundradets början vid de allra första konflikterna inom jordbruket. Det var nere i Skåne där man vräkte sina statare därför att de var organiserade och importerade galicier som strejkbrytare. Sen var det väl med undantag av en och annan sån här historia lite lugnare till fram på 20-talets slut, när ett 40-tal familjer vräktes i södra Möre därför att männen hade organiserat sig. Ett 25-tal familjer i Blekinge i ungefär samma väva. Den sista vräkningen jag upplevde, det var 1936 på en större herrgård i Småland. Ägaren var nazist. Jag organiserade de där statarna, minns jag, efter sedan han hade tvingat dem att stå i enskild ställning inför ett stort porträtt av Der Führer innan de fick ut sin avlöning. Det tyckte de nog gick för långt, och de rekvirerade hjälp i Lantarbetarförbundet. Jag åkte ner och organiserade dem. Jag gick för att tala med arbetsgivaren. Jag minns att han hälsade mig med heil och handuppräckning och bad mig flyga så långt vägen räckte. Jag fick en förhandling med honom med förlikningsmannens hjälp, och den var mycket kort och dramatisk. Efter 2 minuter skulle han över bordet och dra mig i håret. Den här förlikningsmannen, han var ängslig och bröt förhandlingarna. Vi tog en 11 månaders konflikt som var oerhört hälsosam. Den här företagaren som har busat så illa åt blev en föredömlig arbetsgivare när han så småningom kom underfund med vad fackföreningsrörelsen innebar. Gunnar Sträng blev så småningom ordförande i Lantarbetarförbundet. I den egenskapen fick han vara med om att äntligen avskaffa statarsystemet. En statare fick inte lön i pengar utan i form av bostad, spannmål, mjölk och potatis. I oktober månad, om jag inte minns fel, den 14 oktober 1944, så tog jag Lantarbetsgivarföreningens ordförande, en godsägare Lidberg från Skåne, i näven klockan 2:30 på morgon, och då begravde vi statlönesystemet för tid och evighet. Det är ju en sån där minne som man alldeles ovedersägligt är belåten med.